välkomna till Dunderspelar. Vi kör Trine 3. Det är i alfa, så att det är lite buggigt här och där. Och vi har upplevt det. Vi har upplevt det. Jag upplever det just nu, för jag sitter på ur. Kasta ner mig härifrån. Okay. Men nu jävlar, det går den sönder. Ja! Får jag säga en sak? Jag märkte att vi sitter likadant i facecam som våra karaktärer är upplinade. Ja, det är det. Fast den kanske täcker där. Eller så har vi facecamen där. Ja, vi kan ha facecamen precis över, tycker jag. Jag tror att den ligger ungefär där. Men vad gör vi för vad gör du för någonting? Du försöker ju jag försöker dra ner den där. Du försöker imponera på Spider-Man eller någonting. Ja. Jag ska bara fuck shit up här. Du testar bara så här lådor. Det testar man bara liksom. Jaha, du ska ha sönder den där kvisten där eller? Ja just det, den är i vägen. Ha sönder någonting. Jag tror väl du kan dra där, ja. Nu är det. Okej, den upp igen automatiskt. Vad är det som händer? Vad händer med mitt liv? Okej, hoppa på den där nu. Ja. Nu vill jag också på den. Jag tror vi är för många samtidigt. Om vi tar den i men taget. Men kan inte jag ta tag i den där då? Ja, men jag gör sådär. Jag kan hoppa mig upp. Ja, en i taget. Och sen tar jag den här. Okej. Så tar jag den här och drar ner den va? Clumsy, ja, clumsy, men det kan du göra. Clumsy, clumsy. Hoppa upp, vadå? Kom igen nu. Och så hoppar du bara. Så åker jag uppåt. Ja, men okej. Och så har Walter kan köra sista. Okej. Nu kommer jag. Är det kul att vänta där uppe? Ja. Så sönder det. Nej. Wow, jag kan skjuta mot kameran. Åh nej. Hoppas någon tittar med 3D glasögon. Jäklar. Oh, står det där då? Nej. Ja, det var värsta Matrix kanske. Eller? Jag var helt upptagen med mig själv. Ja, det kan jag förstå. Så den kan jag förstå. Det här känns ju väldigt fint ändå. Jag vet vart man ska, men jag är inte säker på att jag vågar hoppa dit. Jaha, vi ska dit upp. Så jag lever. Nej, jag är inte helt säker när jag såg att hade det. Ja. Okej, nu dog jag. Det är ett jättelångt här fall. En, oj, den flög upp. Hoppa upp på den här, Andreas. Varför det? Kan du gå upp där? Så. Ja, men titta. Nej, det gick sönder för mig. Ja, men då gör jag ny. Då lägg den bara där så kan du hoppa på den. Oh, ja, det är ändå en jävligt duktig trollkarl. Han kan dubbelhoppa. Jag vet ingen, inte ens några gymnaster som kan det. Jola Bero, tror jag han kan det. Nej, det tror jag verkligen inte att han kan. Varför skulle han kunna ja, men nästa det? Trick, dubbelhoppet. Men i alla skulle bara, oh fake. Jag kommer inte upp här. Vänta. Skulle det vara lite typiskt publiken? Skriva, YouTube. Men du är en riktig magi. First. Vad är jag för någonting nu? Jag vet, tryck på start så går jag till checkpoint. Nej, är det start? Jag kan inte göra det. Kan du inte? Nej. Back då? Nej, det gick inte det. Hmm. Där kanske jag vägde den där. Ja, men det var bra. Jag känner att vi kommer någon vart nu. Här, tar den där. Ta ditt liv, allt. Jag är inte säker på att det hit vi ska ens. Jo, titta, jag får grejer. Kan inte jag typ lyfta den här? Ja, men vad... Wow! Du kom upp där. Det gick visst. Holy smoke. Det är säkert inte ens hit vi ska. Jo då. Du ser hur stolt den där statyn. Ja, jag ser hur motvillig kameran är. Ja, det är det jag tänker ska, på. Vi kanske ska åt andra hållet. Ja. Alltså hitåt. In här. Det är ju, här är ju uppenbart att vi ska in. Det är två stycken facklor. Vad gör vi för någonting? Det känns som det. Sådär ja. Du inte bara använda armarna. Du är så jävla stolt med den jävla pilbågen. Jag måste skjuta sönder. Det känns som att armarna hade varit bättre än pilarna. Nej! Okay. Kom hit, jag är inte bra på det här. Nu kommer jag. Vänta, vad gör jag för någonting? Okay. Du är skadad i alla fall, det förstår jag. Och kameran har de inte kommit riktigt underfund med. Nej, jag känner också det. Men vi förlåter dem för den här gången. Ja. Där kommer de. Jag gillar att de är träden då. Det är mer utmanande det här tror jag. Ja, det är det. De andra var casual fest. Jaha, vi skulle ju bara kunna ha styrt dem där för att skjuta på dem. Jaha, det kanske var det som var poängen. Ja, det kanske var det. Ska du hoppa upp på den här? Nej. Nej. Du behöver inte ens det. Men jag är ju så smidig. Så. Ja, snart. Nu Adrian. Yeah! Yeah! Oh, shawty! Låt se nu. Jag tar täten. Man går ner hit. Vänta, okej. Jag tänkte att någon skulle stå kvar här. Så kan man ju dra dem här. Ja, det där hjälper inte. Säg vem? Ska jag sätta dit en jävla nejsamare du? Det här är ju någonting. Här är ju en lång. Nej, jag missade. Om jag drar den lite till då. Och så hoppar ni upp där. Du, jag har mitt fusk här. Okej, det där var ett sämst fusk. Ja. Okej, vänta, jag har mitt fusk här. Det här är mitt fusk.
Man gör så här. Jody, smoke that shit. Min tanke är att om ni hoppar upp på den där så drar jag er. Okay. Ser ni vad jag menar? Ja. Hoppa upp på den där lilla korta bara. Så kommer ni upp på den här sen. Wow. Och så upp. Okej. <Okay. laughs> Och så upp. Ja, jag måste bara komma under. Upp! Ta en lunch. Okay. Ta min lunch. Ja. Hej Andres. Jag försvinner nu. Det är kul stund. Att lära känna dig. Vi kanske ska dit. Nu drar jag. Jag var orolig när man inte såg kameran där. Följer du med mig eller? Jag måste förstöra det. Det är bara hoppa. Så håller vi in av. Kan inte du? Yes! Du kunde? Det där var snyggt. Jaha, ja, tackar, tackar. Det var nog tänkt att jag skulle slå på den där. Jag tror ja, antagligen. Eller jag skjuter pil. Ja. Hej då, Adrian. This is my castle! Där, nej, jag glömmer bort. Ja, yes. Fan. Okay. Du förstör ett sånt episkt moment. Ja, jag får tydligen med dig. Det klarade vi det. Det jag kan säga är att kameran är lite märkvärdig. Tänkte jag säga märkvärdig, märklig. Ja. Vart är Andreas då? Ja, där är han. Det är väl bara Andreas nu. Precis. Jag är inte med du. Den karaktären heter Andreas. Jag kan inte kontrollen på den här. Hej då. Vänta, okej, okay, jag är den här. Okej, okay, vilken djur är på? Jag hoppar nu. Jag är, inte, ja, jag, är tillbaka. Jag är inte helt hundra på varför vi bara är den här just nu. Vilken knapp är den i snärtar? Och där är jag. X. Hur drar man upp sig då? Höger spak. Jag släppte taget. Jag tror vi ska ha sönder den här väggen va? Den blekaste aning. Det känns som att man skulle kunna... Ja, man kan dra upp och säga här. Nej, glöm det. Okej, nu måste jag alltså tänka för att klara det här. Vi gör så. Så gör vi så här. Det här, jag tycker inte styrningen på den här var så jättebra. Du ser vart jag vill skjuta, där nere va? Ja, det går det. Kan man inte byta karaktär? Det borde man kunna, men jag vet inte hur. Jag tror inte man kan det. Jag tror inte man kan det just nu. Nej. Ifall alla spånar som samma. Meh. Nej, han vill inte ta tag i den där kroken. Du ser vilken, jag vill ta tag i den där, ja, där nere. Till krok, ja, det. Men den insisterar på att ta den som är längst bort. Det kanske inte, du kanske inte ska göra det. Nej, jag har den känslan. Där, ja! Oh. Fast vi alla dödade, det är för sent. Vi har förlorat. Men vad fan, tar du tag i den? Jaha, ska man sätta ihop dem? Tydligen skulle man bara ha sönder den där. Jaha, då gjorde du ju rätt ju. Man. Jag gjorde ju rätt. Är det någon som går där i förgrunden? Jag har ingen aning. Jag har ingen aning heller. Allt jag tänker på är att jag inte får spela, att jag hatar livet. Ja, jag brukar också hata livet när jag inte får spela. Du rör sig den här för? Jag ska nog ställa den här tror jag. Och så kommer den snurra och så kommer jag åka i vagnen. Förstår ni? Ah, det där är häftigt faktiskt. Ja, det där är ganska coolt. Nu blir det Mario Kart. Jag måste dra lite, ge den en liten push först. Ja, men släpp den då. Då måste jag lite mer push. Ja men. Skjut den. Ja men vad var det där? Där nu Mario Kart. Nu Andreas, jag litar på det. Inte jag. Vad händer? Yes! Ja! Det är uppbyggnaden alltså. Oh. Skulle du kunna ha gjort det där utan den där? Jaha, du ska ha ner. Kommer ni ihåg när Andreas åkte på en vagn och det var ascoolt? Jag vet inte vad jag ska göra just nu. Du ska dra den där. Det finns en låda där inne. Tryck på dra. Men vart? Tryck på dra-knappen där. Jag gör det. Du måste öppna det går inte. Du kanske ska göra någonting annat först så det öppnas där. Jag misstänker det. Då ska vi se. Knapp. Jaha, så det där var bara skit eller? Där ska du sätta den sen. Den lådan som är instängd där borta. Men hur ska du öppna den? Instängd? Men hur ska jag få lådan dit överhuvudtaget? Men med den där vagnen. Men hur får jag tillbaka vagnen då? Du drar den. Men det... frågan är hur du öppnar där dock. Ja. Vad är det där för grej då? Den vill ju att du ska hänga där. Ja, jag kan göra så här. Nice, snyggt. Jag vet. Gör det lite till. Okej, hur öppnar den där? Jag väntar. Du kan hoppa ner där. Kan jag? Ja. Säker? Hyfsat säker. Okej! Okay. Ja, men det är menat att du ska hoppa sen. Okej, okay, ja, jag förstår. Inte riktigt där. Utom att du ljög för mig så förlåt. Game over! Ja, tack. Vi började från början. Men nu vet vi vad vi ska göra. Ska vi avsluta det här avsnittet och göra... Okej. Okay. Jag har allting öppet redan. Ja, jag vet. Men nu är vi i 10 minuter här. Ja, men det är coolt. Så gör vi... Så löser vi det här till nästa gång.
här avslutar vi. Så här är värsta cliffhangen. Och så får vi se samma sak igen, typ att du hoppar ner och dör där, va? Ja! Det blir kul. Hej, svejs cliffhanger! Hej då! Cliffhanger! Det var länge sedan vi sa cliffhanger. Ja, det var.